Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra ett fullt ansikte med smink som kostar under 100 kronor. Det enda i hela den här videon som inte kommer att kosta under 100 kronor, det är min ögonskuggsbas, och det är helt enkelt för att det är den jag alltid använder. It never changes. Allt annat kommer att kosta under 100 kronor. Alla saker kommer också vara länkade här nedanför om ni är sugna på att handla någonting. Och jag tycker att vi kör igång. Jag råkade ta min ögonskuggsbas som är lite ljusare än vad jag är just nu. Det är alltså nummer 01 i P. Louise Eyeshadow Base. Och jag får alltid tusentals frågor. Den här är köpt på deras egna hemsida och det är där den säljs. Jag tror också att den säljs på den europeiska Morphe hemsidan. Där är det sitt. Och jag blandar också ut det med min favoritsvamp. Den här är från Makeup Store. Den här kostar under 100 kronor. Och det är deras Beauty Sponge Makeup Store. Alltså. Och det är den svarta. Den är the best. Så, nu är den på. Vi ska använda Catrice Eyeshadows. Det här har ju varit en utav min, alltså en utav, det måste ha 2020 eller? För det var väl inte i år? Nej, det måste ha varit i slutet utav förra året som jag dök ner i de här. De är så himla fina. Jag tänkte att jag skulle ta idag den här lilla busen. Det här är alltså 5 in a box mini eyeshadow palette. Den här kostar typ 50 kronor. Och de här är så himla bra. Jag har använt de här en hel del. Det här är Warm Spice Look. Det finns en till förutom de två jag har. Eller kanske två till, men de är alltid slutsålda. But I will use this one. Jag kommer att ta en hiccup pensel. Den här heter Buff and Blend. Och jag kommer att ta brunt, tror jag. Jag kommer då att ta den här hiccup penseln och ta den mörkare bruna och lägga i inre och yttre delen av ögat. Och det är helt enkelt för att jag vill bygga lite djup och definition. För vi ska göra ett halo eye och I love it. Så jag trycker lite brunt på utsidan. Alltså de här är så himla djupa och pigmenterade och I love it. Och den här penseln har jag använt dö mycket på senaste. Det är alltså 409 från hiccup. I love it. Så himla bra. Ska ni för övrigt någon gång köpa penslarna så tycker jag verkligen att ni ska kika på hiccup. Det är fantastiska penslar. De är lätta att få tag i och de är till ett bra pris. Jag tycker att det är skitbra. Jag tror att de kostar ungefär under 100 kronor styck också. Jag är inte helt säker på att de ingår inte i den här challenge. Jag tänkte ta med verktyg förutom svampen då. Det tänkte jag inte på, men I really love them. Inte för att jag har med det här att göra, fuck it. Jag använder min Snoozily Snooze. Det här är som en liten donut som man kan svepa av ögonskugga i. It's the best. Och sedan så ska vi ta den ljusare bruna i paletten och svepa över för att blända. Och jag kommer göra det tillsammans med Buff & Blend som jag precis använde och en stor fluffig pensel. Och jag tror att jag tar en Makeup Store 711 för att blända den. Jag älskar bruna sotningar, hörni. It's amazing. Jag tror att jag kommer ta den ljusare skimret och jag kommer helt enkelt bara ta den här på mitt little finger och lägga i mitten. Och som sagt, det kommer bli ett mjukt brunt sotat öga, tror jag. Så jag lägger bara den här på, eller tror jag. Vet jag. Så jag lägger bara den här på med fingret. Jag tar lite till. Hade jag haft mina klor på, vilket jag inte har som ni vet för det här laget. Oh, I miss them so much. Då hade jag gjort det med en pensel. Men det går, fingrarna går alldeles utmärkt bra. Och jag mjukar upp kanterna på denna med mitt finger. I really like them. Alltså de här skimmerna är så fina verkligen. De här paletterna är verkligen to die for. I love them. Speciellt för 50 spänn. Typ. Jag kommer inte ihåg exakt, men typ 50 spänn. Så jävla fina. Samma pensel som jag använde först. Och bara mjukar upp kanterna lite grann så att det inte blir så hårt. Very important. Nu är det då så här att jag hade plockat fram de här. De här, jag vet inte exakt vad priset blir, men eftersom det är två stycken också så kör vi halva priset. Men oavsett så kostar de här $10. De här är från Colourpop, det är alltså under 100 spänn. Speciellt när jag bara ska använda en av dem. De säljs som en duo och också enskilt, men jag har köpt dem i en duo. Och det är två stycken gelglitter. Och jag tänkte att jag skulle lägga det. Jag tror att jag ska använda den här. Som heter Obsessed, Glitterly Obsessed. Och den är som en varm glitter. Jag ska bara ta ut lite, åh vad fin. Oj vad fin, jag ska bara titta mot den andra också. Jag har glömt bort lite, nej just den här är med blå ja. Fast den är också jättefin. Åh vad svårt, men jag tar den här första. Som är lite mer röd, eller gud jag kan inte prata idag. Som är lite gul glittrig. Jobbar upp lite så här. En på dem som glitter. Och jag vill inte ha super mycket glitter. Men jag vill bara ha, förstår ni, bara det här lilla. Och det är så fint, bara lilla. Alltså jag älskar glitter, hörni. Jag har använt all
alldeles för lite glitter på den här kanalen på senaste. Så kan vi inte ha det, hörni. We cannot accept it. I don't understand. Vilket trippy humör jag är på idag. Men bra humör. Åh, glitter. Jag har verkligen lärt mig med de här, för att jag har ju några stycken stora såna här också. Att man måste vara snabb och inte trycka för mycket om man har ögonskugga så under. Alltså att man inte håller på för mycket på samma liksom sida, om ni förstår. Eller, inte för mycket på samma ställe. Utan lägg och move on liksom. Oj, vad mycket glitter det blev där då. Det blev ingen bra. Ja, kanske. I don't care, I like a glitter. Men snälla, snälla! Alltså, förlåt, men vem fan älskar inte glitter, hörni? I love it, I really do. Jag ska vara lite så här för att jag ska låta det torka. Eftersom det är så lite som en gelé så torkar den ner lite grann. Det blir amazing. Var det det sista jag hade på ögonen? I do think so. Jag skulle behöva torka av det här. Men jag gör en sak till först innan jag visar er vilka fransar vi ska använda. Glitter. Jag tänkte att vi kör en brun gelé. Jag gillar ju mina brun väldigt mycket just nu. De är lite oplockade, men jag tar Barry M's Take a Brow Shape and Define Brow Gel. Jag tycker att den här är okej. Speciellt för priset. Alltså jag tycker att det är en schysst bryngelé som får hårsorna att alltså sitta fast. Men inte dunder fast. Förstår ni vad jag menar? Jag vet också att det är många som har tyckt om den här för att den är... Den får dem att sitta fast, men de blir liksom lite crusty. Alltså ni vet, lite så här hårda och... Du vet så. Det är liksom verkligen inte en favorit, men jag gillar den liksom. Jag tycker definitivt, med tanke på priset också, att det är ett bra gelé. Bara så ni vet. Jag ska gå ta på mig ett par fransar och det gör jag utanför kameran. Och jag har plockat fram ett par helt nya idag. Och det här är mina mest använda fransar genom alla tider. Och det här är Nova ifrån Depend. Jag har inte visat de här på ett tag, men de här är så fina. Jag tror att de kostar 99 kronor på de flesta. Jag vet att det finns ställen där de säljs för lite dyrare. Men de finns för 99 kronor på nätet i standardpris liksom. Älskar dessa. De är flörtiga. De är stora utan att vara alldeles för stora för vardags. Och de är flörtiga i ytterkant, vilket jag verkligen tycker om. Så jag tar på mig dem och sen så fortsätter vi med The Face. Så, nu är fransarna på, så jag älskar de här fransarna, kan inte tala om dem gott nog. Nu fortsätter vi, ögonen är färdiga, I love them, I feel very fine. Let's go, vi ska börja med lite prep på huden. Först och främst så känner jag mig lite sådär, jag ska ta setting spray som jag ska använda sen. Det här är Hydra Prep Primer Spray och det här är också ändå en multispray som är både primer och setting. Så jag ska börja bara med att... spritsa lite grann. Och medan den här sjunker in lite grann så ska jag bara låta den som sagt göra det. Jag hade tänkt att använda en stick foundation idag och då använder jag sällan en primer under, för att jag tycker att då flyttar man bara primer när man stickar på. Men det här är alltså Wet n Wild's Photo Focus Foundation Stick. Och jag har den i två färger. Det här är Soft Beige och det är Shell Ivory. Och jag kommer använda båda för att mixa till min perfekta färg. Jag tycker att det här är en supertrevlig foundation. Jag har använt den helt ok mycket lite förut. Jag kommer lägga den lite mörkare i ytterkanten av ansiktet. Jag har använt den helt okej mycket förut, men jag är inte, vad ska man säga, jag vet inte riktigt vad jag ska ha den någonstans. Jag är inte världens mest foundation stickiga person, men jag tycker att det här är ett trevligt stick. Speciellt om man är lite som jag, man är lite torrare, har en tendens att krackelera lite grann. Du vet så. Och ja, jag gillar den. Så som ni ser, den här var nästan bra, den här färgen faktiskt, Shell. Men det spelar ingen roll. Och sedan avslutar jag med en liten sprits för att få allting att smälta ihop lite finare. Sedan tar jag min svamp och börjar blända. Och jag bländar först och främst i mitten av ansiktet. Och det är bara för att jag tycker att jag vill inte ha in för mycket av det mörka i mitten, utan jag vill snarare ut det ljusa. Så jag bara bländar ut det lite grann i alla fall. Alltså den här är verkligen superfin. Och sen jobbar jag utåt, men allting ska blända ihop till en och samma färg. Det är bara det att jag vill ha lite mer definition. Kliar näsan. I mitten av ansiktet. En i ytterkant. Det här ger också som en väldigt natural kontor. Alltså det blir en djuphet i det. Och det kommer också betyda att jag inte behöver lika mycket solpuder och så. Vilket är bra, för det solpuder som jag ska använda är väldigt lågpigmenterat. But I love it, alltså den är verkligen en favorit. Men ni förstår. Blend. Ett bra tips också när ni bländar ut en stick foundation med en svamp, det är att dutta och liksom
flicka lite grann. Det gör att man liksom drar ut det lite, annars får man blända otroligt länge. Så jag använder en lite annorlunda teknik just när jag bländar ut en stick foundation med en svamp. Men jag gillar verkligen finishen på den här jättemycket. Jag tycker att den är jättefin. Jag tror att färgen kommer jämna ut sig ännu mer alldeles strax, för jag kommer använda en concealer. Och det här är alltså The Ordinary's High Coverage Concealer. Den här är helt ny. Jag har bara använt den här några gånger. Och jag har insett att det bästa sättet jag gillar att applicera den är, för den är extremt fulltäckande. Och då menar jag extremt fulltäckande. Det är att ta mellan två rena fingrar, värmer upp den lite grann. Som ni ser så är den ganska ljus också, den här färgen som jag har. Det här är i färgen 1.0 NS. Men jag värmer i alla fall upp den och sen pressar jag den lite där jag vill ha den först liksom. Men jag har insett, för jag använder den här tillsammans med en annan stick foundation häromdagen och gillade verkligen finishen, hur den gick ihop med en stick foundation. Så att jag tror att jag kommer gilla den här kombon. Den är jättetrevlig i alla fall, concealer, men extremt hög täckning. Så det är ett bra alternativ om du vill ha full täckning eller mycket täckning. But it's really nice. När jag har bländat in allting så ska vi se till att allting sitter hela dagen. Och det här är också en gammal goding ifrån Essence. Och det här är Essence My Skin Perfector Loose Fixing Powder. Och det här är det för en 10 light. Finns inte speciellt många färger, men för mig som är pale as fuck, tycker jättemycket om den här. Den är jättetrevlig och väldigt, väldigt lättviktande. Så jag brukar knacka lite på den. Det kommer väldigt mycket produkt i locket. Och sen brukar jag använda en liten puderpuff. Det här är Linda Hallbergs variant som jag tycker mycket om. Så jag tar lite på puffen, det där är mycket. Jobbar in det i puffen. Det tycker jag är ett galet bra sätt att inte ge för mycket. Så jag tar ytterligare lika mycket liksom och jobbar in det i puffen. Det gör att den bara ger ifrån sig så mycket som hur den behöver liksom. Så då gör jag så här. Tar hela svampen. Se till att det inte ligger i fina linjer, för jag vill inte fästa dem. Och puffar. Tryck inte för hårt på puffen, då kommer det ut lite för mycket puder, utan väldigt lätt och så om igen. Och sen slutar du helt enkelt där den är matt, då har den matat ut lite puder åt gången. Fyller den lite igen, bara för att jag ska göra större del av ansiktet nu. Jag vill bara visa hur jag gör under ögonen, så som sagt så. Se till att det inte har fäst någonstans, vi inte sätta några små glipor. Fina linjer, allt det där, ögonlock. Jag gör också lite på näsan, för att det här är ju en krämfoundation. Så den, vad ska man säga, den torkar ju inte ner på samma sätt som en flytande foundation. Så här är T-zonen där jag är som, där jag rör mig som mest. Gud, min bas ser flawless ut! Jag älskar det här pudret, jag tycker att det är ett galet bra puder för prislappen. En av de bästa i prisklassen faktiskt. Vi går över till lite solpuder, det här är också Essence. Och det här är deras relativt nya Essence Hello Good Stuff Matte & Glow Bronzer. Jag har den här i ljusaste, det är Coca-Cola. Och jag har ju ganska mycket värme redan i utsidan av mitt ansikte, eftersom jag hade det mörkare foundation sticket. Det är för övrigt mitt absolut bästa foundation tips. Att ha två stycken foundations, en som är den ljusaste färgen som du är och en som är den mörkaste. Och blanda alltid, du får en fantastiskt fin dimension på hela ansiktet som du, ja men, som helt enkelt inte finns där annars. Jag tar en hiccup-pensel, det här är deras Angled Powder, tar hela så här, eller jag liksom doppar ner så att hela är täckt. Slår av och fyller på lite, den här luktar kokos också. Så att lite sött så att ni inte blir rädda. Den här är inte speciellt mörk, så jag behöver inte vara jätterädd att överdosera. Men tonen är jättefin, jag tycker överlag att både Essence och Catrice gör superfina, riktiga budget grejer. Jag önskar bara att båda märkena blev lite mer inkluderande, alltså det är pinigt. Då skulle det vara så mycket roligare att rekommendera, men det här är oavsett jätteroliga budgetprodukter som är jättefina. Och jag använder gärna mina Essence och Catrice solpuder framför mina dyrgripar alla dagar i veckan. Oh! I love it! I'm snatched! Ett rouge för 99, jag har Lykos variant, det här är alltså Lykos egna, jag älskar tonen på den här. Jag använder samma pensel, inget shush. Tonen är, du vet, så här varm, eller neutralt rouge, kolla bara, med lite lyster. Det får mig inte se clownig ut, passar perfekt till en mer neutralt öga och
I love it. Det här är också, det här är det bästa ifrån Lykos egna smink skulle jag säga. Jag tycker jättemycket om just det här rouget. Det här är alltså i färg 03. Superbra, kostar 99 spänn. Om du är i min hudton eller lite mörkare, eller lite ljusare för den delen, släng den här i varukorgen nästa gång du handlar för Lyko. För det här är ett löjligt bra sådant. 50 spänn var temat tidigare och vi ska gå över dit. Det här är alltså highlighterna ifrån Beauty Bay. Och Beauty Bay har ju sitt eget märke och jag har två stycken highlighter från dem. Jag har testat dem i någon video här tror jag. Jag har pratat lite om dem på TikTok och lite så. Men det här är galet trevliga highlighter. Speciellt ifall du, nu ska vi se vilka jag ska använda. Speciellt om du är så ljus som jag är. Det här är Beam. Vi ska ha en liten highlighter pensel. Det här är Sigmas highlighter pensel. Åh, ni ser ju bara. Jag får ta lite på båda sidorna. Jag gillar att ha längst fram på mina äpplen. För jag, till skillnad mot många andra, gillar att se rundare ut. Om man lägger här framme, rouge etc. så ser man rundare ut. Och jag tycker om att embracea min rundhet i ansiktet. Nu är den ganska skarp. Jag ska bara lägga på och jobba ut lite grann. Sen ska jag gå över med svampen. Det viktiga tycker jag också när man börjar blända ut lite att man inte har så mycket produkt på penseln. Så att man sen tycker att det är jobbigt att, alltså att det blir mer och mer färg när du jobbar ut den. Men jobbar ut den lite grann så att den inte är för skarp. Kolla bara glowet. Holy shit. Sen går jag med min svamp bara som fortfarande är rejält fuktig och blippar ut. Kolla bara. I'm looking snatched. Oj oj. Säg inte att det där är inte någonting som vi alla vill ha. I love it. Ser verkligen blöt ut. Ser verkligen våt ut hörni. Wow. På ansiktet så sprutar jag med lite mer setting spray eller den här primer mist, men den är så härlig. Fin lyster, fin allting. I love it. Jag springer och gör klart ögonen bara lite. Jag kommer lägga de bruna som jag har lagt på yttre och yttre och glittret och det under ögonen. Och sen kör vi en liten läpp. Så jag släppte ut håret när jag ändå var på gång. Och jag tänkte att jag gör det enkelt för mig själv. Jag tar ett lipgloss. Det här är ett av mina favoriter genom alla tider. Det är Butterglass från NYX Professional Makeup. Och just den här färgen är i Madeleine. Det är en väldigt så här brun, nude historia liksom. Och jag ville bara ha någonting enkelt och snyggt. Och I love it. Jag ska gå och käka alldeles snart också. Så jag kände inte för att ta på ett liquid lipstick eller någonting annat mer avancerat. Och jag älskar ju glass. Jag tycker det är så jävla fint numera. Den här formulan är magisk ifrån NYX. Luktar gott. Sitter fint. Fina färger. I love it. Och där har ni ett fullt ansikte. Där ingenting, i alla fall vad jag tror, kostar över 100 kronor. Och jag känner mig själv real good. Jag tycker det blir jättefint verkligen. Vad tyckte ni, vilka var era favoriter? Gav jag något bra råd som ni tar med er i framtiden? Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Oavsett, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Och så syns vi igen i min nästa video.